Tackar, tackar. Det var väl trevligt. Rickard och Mats. Ja. Skåningar bägge. Ja, det är skåningar hela vägen här. Det är på hörnet här också. Ja, det är välkommen Eva och Rickard. Tack så hemskt mycket. Och Rickard, det vet du väl, han har varit årets kock, har varit med i kocklandslaget. Och också en årets kock, Mats. Bohemen bland alla, du ser rött och fint sådär. Han är den enda som vågar byta knäppar. Ja, det är lite tufft där. Jag kör dem vete. Ja. Specialist på att spela på skedar. Så jag håller i han. Är det du som är det? Ja visst. Oho, vad kul det kan bli. Ser vi får höra något, men inte riktigt. Hey? Det blir en kall pastasallad med lite skaldjur och sen så då du har räkor. Just precis. Scampi. Helt rätt. Musslor. Du såg Håkan hur han lagar det, så du kan det här ikväll då. Ja, precis. Bra, jag tar efter han helt och hållet. Så det blir rätt. Ja. Purjo. Ja. Sockerärtor. Och paprika, paprika och lite vitlök. Ja. Och den ska vi ha i vinägretten. Ja, det har du vinäger. Just precis. Och olivolja och lite vitt vin. Vin. Salt och peppar. Så du kör den nya trenden. Socker, säger jag. Är det... Ja, en nypa socker. Det piffar upp. Det hjälper till lite grann. Ja. Och sen ska vi då ha lite dill och gräslök och persilja i oss. Och sen kan man avsluta med ett blad med basilika, till exempel. Ja, det låter gott. Ja. Jag har fullt förtroende för jag startar dig. Nu då. Det gör det. Jaha. Ja. Mats, det ser... Enklare ut, ja. Det är ganska enkelt. Det är sommarmat. Sommarmat ska vara enkel. Det här är campingsås som man kan ha med sig i en burk. Det är lite amerikansk stil över det. Ja, visst. Så man gör såsen hemma med en burk. Tar man ut och kan koka pastan på, i husvagnen eller båten eller vad det är. Du har tre färger på den för att se lite trevligare ut då. Ja, det är lite trevligare. Mycket vitlök, tomat, basilika. Svartpeppar. Ja. Och ska vi se på recept också då. Ja. Det är 500 gram kokta pennets, 250 gram jätteräkor, 250 gram skalade räkor, 100 gram kokta blåmusslor, knippe gräslök, knippe dill, en halv purjolök, 50 gram sockerärtor och så lite bladpersilja. En vinägrett på 2 matskedar vinäger, 4 matskedar olja, salt, vitpeppar, lite torrt vitt vin och 4-6 pressade vitlöksklyftor. Sen kommer Mats pastasås här, 8-12 tomater, 4-6 vitlöksklyftor, en halv deciliter olivolja, färsk basilika, salt och svartpeppar och lite parmesan. Så gott. Och kokt, lite varma än. Ja, lite halv, men det är lite farligt. Det går ju där nu. Får jag slå i det åt dig? Visst får du det. Du pratar om al dente. Ja, just precis. Det gör att de är lite al dente. Det är bra med det här, för man kan använda som pasta som man haft dagen innan till exempel. Och... Varför jag väljer skaldjur? Därför att jag tycker skaldjur är väldigt gott. Men är det så att man är allergisk, som vi pratade om innan, eller inte klarar av det här, så kan man ju välja något annat då. Ja, till kronors kocka, Kasper, till exempel. Ja, något sånt där. Som är lite billigare också dessutom. Så vi blandar väl bara på här vad det går. Ja. Alltihopan. Och det här gäller att liksom man låter fantasin jobba vidare. Va? Det här är bara ett grundmaterial. Man kan ju ha i så att säga precis vad man känner för grönsaksväg. Alltihopan. Ja, hemma i kylskåpet. Just precis. Och sen så då tar vi det här. Det gröna. Mm. Och sen så tar vi då och blandar ihop det här. Du kan nog röra om det där. Får jag det? Nej, bra. Ja, snäll. Så fixar jag då vinägretten. Och här är då olivolja, vitt vin, lite socker, vinäger och salt och peppar. Och så vitlök givetvis. Oh. Så mixar man det lite grann. Det lyckas bättre än Anders igår. Men han skvätter ner hela dig. Ja, du har tränat. Ja, sånt som händer. Ser gott ut. Så. Så lägger vi bort den där. Så slår vi helt enkelt bara över det här. Fantastiskt. Och hur länge kan det dra nu utan att det tar bort färg och smak på grönsaker? Ja, det ska ju helst inte stå mer än 2 timmar. För att då börjar grönsakerna bli lite gråa och lite mista sin spänst. Va? Så det får stå en liten stund här bara. Och den här är perfekt som en förrätt kanske. Eller på en buffé. Eller kanske om man vill ha som en liten lunchrätt. Ja. Till exempel. Smalt och bra. Ja, smalt och bra. Ska se hur det går. Oj, du har inte hunnit lika mycket. Ja, hunnit en bit. Du är ordentlig blanchera tomater. Jag har alltså tagit bort den här lilla fästet här. Doppat dem, kokande vatten. Sen i kallt vatten så skinnet går av. Mm. Enkelt. Osten har du rivit. Osten har rivit, ja. Vitlök, basilika i... Vattnet kokar. Så vattnet bara kokar, det bara åker. Det är dags för lite musik egentligen då. Tycker jag. Maten är klar.
var det dags att skrida till verket. Jag håller den. Jättebra. Så tar jag en liten... Har du sett, du vill gärna ha en assistent? Så. Ja, det är bra att ha. Som har lite koll på grejerna runt omkring här. Men det var inte så svårt. Visst var det enkelt det här? Ja, mycket. Det är väl en bra sommarrätt? Ja. Mats slår dig i enkelheten, tror jag. Det är ju förvisso, men jag menar... Det här är ju en annan sorts enkelrätt. Ja. Om man säger så. Så någonting. Vi tar en sån här liten räkskärt till, va? Upp på toppen där. Ja. Yes, och sen tar vi då ett litet blad här då bara. Nu kan man då, om man vill, ta och lägga på lite mer vinägrett om man vill det då. Men det här är faktiskt lagom marinerad då. Så är det någonting. Ja, varsågod. Det är okej. Där har vi Rickards vackra tallrik, men jag tar bort lite skräp på kanten. Ja, tack för det. Mycket bra. Så. Ja. Ja. Nu ska jag bara köra. Extra såsen. Pastan har du kokande nu. Du vill ha den alldeles varm. Ja. Jag vill ha den varm, ja. Färgen blir inte den snyggaste, men den är ja, det är smaken som 20 poäng i bedömningen. Så smaken. Är det i den här sporten cooking. Ja, 10 poäng utseende, ja. Ja. Ha? Jag har ett dockslag i vasken. Det ska hålla sig undan. Ja, jag lägger över lite. Jag behöver lite pastavatten sen. Så. Så. Det luktar fantastiskt gott alltså. Ja, det gör det. Ja. Det är kul. Smälts Italien. Precis. Så tar jag lite av det heta pastavattnet och drar på. Ja. Så luktar det ännu mer. Eva undrar om hon får smaka både också. Nej. Jo, det är klart. De har lagat så lite idag så jag tror vi kärvt, men vi försöker. Vi ska fixa det. Så osten där, lite ja. Ost, parmesan. Svartpeppar. Lite svartpeppar, sån här eller från kvarn, som man vill. Kan pynta upp här med lite basilika. Du är en vän av det italienska köket. Mycket. Där har vi en varm och kall variant på pastasallad som Mats har gjort. Känner du dig hungrig du också, inte bara Eva? Ja. Jag tror vi allihopa är hungriga.